rullar vi. Alla beredda. Och tagning. Nej, kör! Här spelar vi in ljud. Arga ljud. Den här filmen har nog det absolut mest utmanande ljudarbetet som jag har gett mig på hittills. Alltså en sak man verkligen upptäckte med den här filmen är hur enormt stor del ljudet har. Det är jättesvårt. Men film som har en huvudkaraktär som är instängd i en nallebjörn. I och med att när vi står på plats och filmar så har vi inte tagit upp något ljud. Det blir väldigt svårt att motivera saker. Och man måste bygga så mycket med det som hörs runt omkring. Man måste bygga stämning, man måste verkligen höra detaljer för att på något sätt kompensera att vi inte har ett ansikte på huvudkaraktären. Vilket gör att i efterhand så måste Olle skapa allt ljud från scratch liksom. Man har vissa idéer om hur saker låter. Alltså dels som när man är ljuddesigner och gör ljuden, men också som tittare på en film så är du van vid att det låter på ett visst sätt för att det är på film. Och det är inte speciellt realistiskt. Men man har liksom på något sätt gjort en mall, omedvetet som tittare och konsument av film, hur man vill att det ska låta för att det brukar låta så. Okej, varsågod! Vi började ljudjobbet på den här filmen när klippningen var helt spikad. Man kan inte hålla på med ljud och grejer när det fortfarande ändras för det blir för jobbigt att liksom kasta om saker och sådär. Så att det första vi gjorde när det var klart, det var att vi satt oss och tittade på filmen. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Vi kollade referenser, vi pratade, visionerade framförallt i hur kan det låta, vad kan ljudet tillföra den här filmen. Och när vi har suttit och tänkt så brukar jag ofta sätta mig sen och lägga ambient på hela filmen. Ambient är alltså allting som låter kan man säga, men som inte påverkas av det som görs i scenen. Alltså alla miljöljud. Skog, väg, blåst och såna grejer. Så att jag brukar vara ganska noggrann med att faktiskt göra hela filmen klar med ambient innan jag går vidare. Och det jag går vidare med när jag gjort alla miljöljud är att ljudlägga allting som ska låta. Det låter väldigt mycket nu. Rasmus! Och nu spelar vi in Blommannens knackningar. När jag gör det så använder jag mig av två metoder egentligen. Dels så letar jag efter ljud som finns i ljudbibliotek som vi har. Då brukar man ofta hitta ett ljud och sen så sätter man sig och modifierar om det så att det passar in i filmen. Ett annat sätt är helt enkelt att man åker och spelar in på riktigt. Hej och välkomna ut till min skog i Vånga. Idag så ska jag spela in allt som inte gick att få naturligt i datorn. Det skulle bli roligt. Välkomna ut i vildmarken. Och då kan det vara allt från att jag åker ut i skogen, försöker hitta en liknande skog och så står jag där och låtsas göra samma steg som Blommannen. Jag gör liksom samma saker, jag kastar mig ner och spelar in när jag rullar runt och så här. Vilket skådespel. När allting väl ligger sen, då börjar man mixa och sen gäller det att försöka få det här att gifta sig och bli som en värld man kan vara i. När man har jobbat klart så känner man bara att det här funkar inte, det känns fake, det känns inte på riktigt. Och då gäller det bara att tålamod och försöka hitta de där grejerna som gör att det inte känns realistiskt. För ofta är det jättesmå saker. Nu är vi alltså i Stockholm för att spela in Rösten till den röda mannen. Och efter mycket letande så har vi fått tag på Lennart Jäkel som ska lägga den rösten, vilket känns otroligt bra. Vi gjorde honom i studio och när som helst så ramlar väl Jäkel in. Han ska komma nu snart. Nu kommer han. Han är trött och han är väldigt, väldigt tjurig. Riktigt arg, bitter kille. Ja. Egentligen väldigt förbannad. Haha! Mange! Kom igen! Kom igen, lägg av och dra för fan, jävla råtta, kom! Hur kändes det att vara så här? Så här arg? Ja, det är skönt. Fredag morgon får ju sig lite skit. Jag har ställt ut en högtalare nu som ska spela upp Lennart Jäkels röst. Och sen så går jag ut med micken här och ställer mig på två olika avstånd ute på torget. För jag vill gärna få känslan av in i stan. Jag tycker inte det blir lika bra när man gör det digitalt, så jag vill göra det på riktigt. Det läskiga är ju att det låter ganska mycket och det är inte jättelämpliga grejer som sägs. Nej, skit, jag har stängt av.
Vad säger du, köpa cigaret? Vad fan? Det kan lätt bli lite dumt. Han säger så dumma saker, den där killen. Sluta lägga av med det här! Jag är inget jävla gosedjur! Måste vara katten. Gustav? Vi sitter ju vägg i vägg här och jag brukar oftast höra hans ljud lika högt som jag hör min musik här inne. Nej, men Gustav är ju lite av en naturbegåvning när det gäller musik. Han är sjukt bra. Kanske är det därför han har en ganska annorlunda... det är någonting inne i hans huvud som inte är som hos alla andra. Läcken! Som ett sol! Men det är bra, det är positivt. Det gör honom till en spännande människa. Nu i slutändan så arbetar Olle och Gustav väldigt tajt tillsammans med ljudet och musiken. Vilket gör att man kan integrera dem väldigt mycket. Han kom in ganska sent egentligen. Jag hade skrivit färdigt all musik innan jag stack på semester då i somras. Man till viss del måste prova sig lite fram. För att ibland så funkar idéer man haft från början. Man tänker att det här ska vara en scen med den här stämningen och den här slags musiken. Men sen när man väl gör det så inser man att det här kanske inte var en så bra idé. Så det är många idéer som Gustav har lagt ner så mycket jobb på och liksom gjort väldigt fint och välproducerat. Men som man sen känner att det här kanske inte är för filmens bästa. Så det som hände var ju att ja, man fick faktiskt trycka på stora delete-knappen, vilket var ganska tungt, och sätta sig ner och tänka helt nytt. Vi tänkte också från början att vi ville skilja oss lite från den så här klassiska filmmusiken och har därför valt att dra musiken mycket av en slags liksom lite retro-stil. Så. Som spelas upp i bilarna kan man väl egentligen säga. Spelas upp genom den här gamla bandaren då. Och sen så spelar jag in den med en gammal bandmikrofon. Så det blir väldigt så gammalt och sunkigt och sprakigt och gött. Ja, men jag körde ju egentligen fast ganska rejält den här andra gången. Eller den gången då jag började om då. Då är det den här inledningslåten som är någon slags jazz-poplåt som jag skulle skapa då. Vi hade en föreställning om att det skulle vara väldigt glatt och det skulle kännas fest. Jag vet inte, jag är inte så van vid att skriva sån musik och sån seriös musik, och speciellt inte jazz då. Vilket gjorde att jag hade väldigt svårt att skriva det här, och det tog väldigt lång tid innan jag då till slut hittade fram till den här gladjassen som jag nu kallar den. Liksom glider fram. Åh, vilken härlig dag. Vår huvudkaraktär har liksom inget ansikte, så gör att man håller fast väldigt mycket vid ljudet. Vi märkte här bara hur vi gör med hans röst. Ja. Det här är ju en jättestor skillnad mot hur jag pratar när jag pratar så här. Ja, det är typ den skillnaden jag tänker att inte att det ska vara liksom ihåligt som det är på den, för det vet man inte om hur den är. Det absolut svåraste är hur får vi Blåmannens röst att kännas naturlig. Vi måste etablera honom som väldigt instängd för att sen kunna släppa på det. För det blir ganska jobbigt att hans röst känns instängd hela filmen. Men i början så ska den kännas extremt instängd. Och då så ska jag ha lagt ner en högtalare här. Så har vi den här mikrofonen här. Hallå! Det funkar inte alls heller. Så att jag faktiskt i denna stund inte bestämt hur Blåmannens ljud ska vara. I den senaste versionen så lät det bara så här, alltså då hörde vi bara mummel, men då blev man osäker på hör man eller inte. Och nu så pratar jag om ifall vi ska ta bort allt.
Och plötsligt är det en stumfilm vi gör. Vi har visat filmen för en liten testgrupp. Och vi känner väl allihopa att det är dags att göra någonting revolutionärt. Vi plockar bort helt och hållet Blommannens röst. Så att Blommannens röst är numera ett minneblott. Om 24 timmar är premiär. Klockan 12 måste vi sätta filmen på export. Hej allihopa och varmt välkomna hit. Det är omöjligt. Tjena Mange, det är Viktor. Du, vi har ångrat oss.